För att underlätta din färd på motorvägar och landsvägar har nya Renault Captur en farthållare med avståndskontroll. Den använder sig av en kamera och en radar som gör att bilen håller den hastighet som du har valt. Samt att bibehålla ett perfekt avstånd framför varande fordon. Om avståndet minskar och ej längre är tillräckligt kommer ditt fordon att sakta ner utan att du behöver vidta någon åtgärd på bromspedalen. När avståndet åter blir tillräckligt kommer ditt fordon att återgå till den hastighet du har angett för farthållaren. För att utnyttja denna funktion aktivera farthållaren med avståndskontroll genom att trycka på denna knapp. Tryck på samma knapp för att avaktivera den. När förarstödet väl har aktiverats lyser denna indikeringslampa på instrumentpanelen. Funktionen har startats och du måste nu programmera in en hastighet för farthållaren. Använd en av dessa knappar för att ställa in denna när du kör i en jämn hastighet. Din aktuella hastighet blir då den hastighet farthållaren ska hålla. Du kan när som helst ändra farthållarens hastighet genom att trycka på denna knapp för att öka eller minska den. En lång tryckning ändrar hastigheten i steg om 10 km i timmen. Du kan sedan justera ett avstånd genom att upprepade gånger trycka på denna strömbrytare. De fyra horisontella spåningsbalkarna anger önskat avstånd. En balk för ett kort avstånd som motsvarar ett avstånd på cirka 1,2 sekunder. Två balkar för mellanavstånd med spåningstider på cirka 1,6 respektive 2 sekunder. En balk för ett kort avstånd som motsvarar en spåningstid på cirka 2,4 sekunder. Notera att du inte kan välja ett avstånd. Använd därför farthållaren med avståndskontroll som en vanlig farthållare. När du har ställt in avståndet kan du ta bort foten från gaspedalen och bromspedalen samtidigt som du bibehåller fokus på trafiken. Du måste alltid vara beredd på plötsliga händelser som kan inträffa under körning. Ha alltid full kontroll över bilen och håll alltid fötterna nära pedalerna så att du kan ta över vid en nödsituation. När säkerhetsavståndet inte längre innehålles blinkar avståndsbalken. Du kan pausa farthållaren med avståndskontroll när som helst under färd. För att göra detta välj helt enkelt denna knapp. När säkerhetsavståndet inte längre kan behållas eller när du trycker på gaspedalen blinkar avståndslinjerna. Du kan också pausa systemet genom att trycka på bromspedalen. För start om farthållaren med avståndskontroll, se först till att omgivande trafik och vägförhållanden är lämpliga. Tryck sedan på denna knapp. Hastigheten anges igen tillsammans med indikeringslampan. Innan du aktiverar farthållaren med avståndskontroll igen, ska du först kontrollera att trafikförhållandena är lämpliga. Tryck sedan på denna knapp. Om den förinställda hastigheten överstiger din aktuella hastighet kommer ditt fordon att accelerera i syfte att uppnå farthållarens hastighet. Du kan givetvis överskrida vald hastighet, till exempel i samband med omkörning. För att göra detta, tryck på gaspedalen. Hastighetsbegränsningen blinkar sedan i rött på instrumentpanelen. Släpp gaspedalen för att återgå till farthållarens hastighet. Vid behov kan systemet även bromsa för att återgå till den inställda hastigheten. Om det upptäckta fordonet visas i gult avger systemet ett enstaka pip för att varna dig om att du ska se upp och återta kontrollen över bilen. Om den här symbolen visas och en kontinuerlig ljudsignal hörs ska du omedelbart ta kontroll över bilen för att förhindra faran eftersom funktionen för farthållaren med avståndskontroll inte kan bromsa in tillräckligt för att undvika den. Ops! Farthållaren med avståndskontroll fungerar på olika sätt beroende på om din nya Renault Captur har en manuell växellåda eller en automatväxellåda. Med en manuell växellåda fungerar funktionen efter aktivering i hastigheter på 30 till 170 km per timme samt bibehålls när du växlar. Med en automatväxellåda följer även funktionen Stop and Go. Farthållaren med avståndskontroll kan sedan användas vid hastigheter på mellan 0 till 170 km per timme när den har aktiverats.
Med stop and go och farthållare med avståndskontroll fås en verklig förarsupport vid trafikstockningar. Om fordonet framför dig saktar in och stannar innan den kör iväg igen kan din nya Renault Captur göra detsamma utan att du behöver trampa på pedalerna. Om fordonet framför dig startar igen inom 3 sekunder kommer nya Renault Captur att köra iväg automatiskt. Om återstarten sker inom 3 sekunder till 3 minuter kommer ett enda tryck på gaspedalen eller denna knapp att återaktivera farthållaren och dess stop and go-system. Viktigt, efter 3 minuter kommer farthållaren med avståndskontroll att avaktiveras och den elektroniska parkeringsbromsen att aktiveras. Du måste sedan starta om funktionen. För din komfort är farthållaren med stop and go fullt kompatibel med stop and go och den elektroniska parkeringsbromsen. Notera slutligen att farthållaren med avståndskontroll är avsedd för körning på motorvägar och större vägar. Den är ett kompletterande förarhjälpmedel som aldrig får ersätta din vaksamhet som förare. Se alltid till att anpassa din hastighet efter trafikförhållandena, oberoende av systemets indikeringar. För att säkerställa att detta förarstöd fungerar korrekt, se till att underhålla och rengöra vindruta, kamera och radar. Denna funktion kan komma att drabbas av temporära störningar när sikten på vägen är dålig samt vid hårnålskurvor. Viktigt! Du måste avaktivera farthållaren med avståndskontroll om du har kopplat på en husvagn. Notera slutligen att kameran och radarn endast upptäcker fordon som rör sig i samma riktning som du. Dessutom registrerar funktionen varken djur som korsar vägen, hinder i vägrenen eller trafikljus. Var alltid vaksam när du kör. Du känner nu till samtliga fördelar med tekniken för farthållaren med avståndskontroll som utformats med din säkerhet och komfort under färd i åtanke. Trevlig körning med nya Renault Captur.